Dancing in the streets. They're dancing in the streets. Det fixar jag. There'll be music everywhere. There'll be swinging, swaying, and records playing. A chance for folks to meet. Oh, it doesn't matter what you wear, just as long as you are there. So come on, every guy, grab a girl. Everywhere around the world, they'll be dancing in the streets. Doesn't matter what you wear, just as long as you are there. Come on, every guy, grab a girl. Everywhere around the world, we're dancing in the streets, dancing in the streets. We're dancing. Vad händer här då, Viktor? Jag har väldigt svårt att sätta fingret på det. Men... Men det var du som missade. Var det jag som missade? Ja, jag frågar. Det blev väldigt tyst där efter... Ja, men det var ju på något sätt att det kom av dit man skulle. Vi tappade spåret. Ja, det gick inte riktigt som jag hade tänkt oss, men... Ja, det är kul i alla fall. Kämpa sig in i matchen i andra halvlek, kan man väl säga.